Hej, välkomna till Gastronomiska samtal om Västerås. Vi har precis avslutat en dag kring gastronomisk identitet. En hel dag seminarium där vi har borrat i vilka är vi gastronomiskt. Och här har vi några gäster runt bordet. De får presentera sig själva. Och vi ska försöka summera dagen. Vi börjar med den frågan. Känns det bra efter den här dagen? Absolut. Jag känner mig riktigt taggad. Det gör jag. Vem är det som är taggad? Jag heter Märta Gunnarsson och är trädgårdsingenjör. Precis börjat på Resta Gård, en ekologisk köttproducent strax utanför Örsundsbro. Och jag ska ju då bygga upp deras trädgårdsnäring. Jag vill ha en besöksgård där man kan titta på inte bara djur utan också smaka på säsongerna. För djur och trädgård hör ju ihop. Och här har vi pratat om en gastronomisk identitet och en stolthet av vad är det jag odlar, vad är det jag smakar och att det faktiskt är speciellt att det kommer från den här trakten och att det är odlat på det här sättet, att vi finns i ett större sammanhang än bara en råvara, en producent, och sen försvinner den här råvaran någonstans ut i ett matlandskap som vi inte känner till. Så det känns faktiskt riktigt roligt. Jag vill ta med mig mycket av vad vi har pratat om idag kring vad kan vi, var är vi, vart vill vi, vad smakar det? Och omsätta det i vad jag kommer producera. Så det blir hands on. Härligt, jag blir riktigt smittad av den här energin jag känner från dig här. Lena, vad är din namn för dagen också? Ja. Hur känner du efter den här dagen? Ja, alltså jag är ju som vanligt, jag blir liksom hypertaggad. Nu ska man bara omsätta detta då i konkreta handlingsplaner och jobba vidare. Och just det du sa, där skulle jag vilja bara hålla med om att vi måste sätta en identitet på oss själva men också i ett större sammanhang. Och det tror jag är superviktigt att vi känner att det finns en någonting unikt med att terroiren eller smaken från en viss boskap som har betat på ett visst ställe med en viss jordart, att det kan ge skillnad i smak och att äpplen som odlas på olika platser får olika smak och att vi liksom tar vara på den biten och också vår historia och kulturhistoria och att kulturhistorien liksom är ett med smaken. De har ju vuxit fram tillsammans. Mm-hmm. Anneli, vem är du och var kommer du ifrån? Ja, precis. Jag är verksamhetsledare för en ganska ny branschförening i Värmland. Så att vi tog ju chansen att komma hit idag, några olika personer, för att vara med i den här lärprocessen. För vi jobbar med en matstrategi för länet. Vi jobbar med en varumärkesplattform för länet och vi tittar ju på besöksnäring. Och någonstans har ju maten en plats i det här arbetet. Och inte minst för att göra våra företag mer lönsamma. Och då är ju att prata om smakerna och terroiren ett jätteviktigt redskap. Och ta fram det i kommunikationen. Så att en jättebra lärprocess för oss som ska vi ta med hem till Värmland och göra verkstad framöver är ju tanken naturligtvis. Mm. Bengt, ja. Var är du ifrån? Ja. Vem är jag? Bengt Jansson heter jag då, är samverkanskoordinator för det nystartade projektet Stolt mat i Sörmland. Och det hörde vi ju tjejerna här säga stolt flera gånger. Alltså, viktigt ord känner jag att vi har med oss under resan. Jag blev så glad när du också beskrev här. Tänk om barnen i våra skolor får liksom den här kunskapen också med sig. Inte bara gå till en skolmåltid. Ingen säger någonting. Ja, man bara plockar sin mat där. Man får liksom ingen känsla för var man är nästan bland maten. Utan det tycker jag vi ska jobba mycket för faktiskt. Mm. Att få barnen, ungdomarna med på resan också. Matresan. Vi pratar om det här med sensoriska processer. Där har vi alla väldigt mycket att lära. Att använda det som ett redskap i det här framtagandet av kunskap. Att som man gör inom vinprovningen med protokoll och där finns ett jättebehov att etablera den kunskapen och det skulle ju kunna vara inom skolmåltiden till exempel att man jobbar lite systematiskt kring att träna sig på hur smakar det. Det är ju så att alltså, vi får en karta över ett landskap, jag ska köra från A till B, jag kommer hit, men vi har ingen gastronomisk karta att så här kan jag uppleva en måltid eller
jag är ute efter detta, var ska jag leta? Mm. Men också när jag smakar på någonting, vad är det egentligen jag smakar? Jag höll nu för några veckor sedan potatisprovning. Vi provade olika sorters potatis enligt en sån här ny smakkarta för potatis. Det finns olika smakord för potatis, till exempel nötighet, smör, konservärt, kronärtskocka, gräs. Och faktiskt, den här, vi var 8 stycken då på företaget och de sa, men jag har aldrig smakat potatis innan. Potatis har varit en utfyllnad på tallriken. Mm. Och nu har vi ätit en hel måltid bestående av potatis och olika kryddor tillbehör. Citron, smör, nötter. Och jag är helt tillfredsställd. Mm. Och att vi hittade olika potatis. Vi hittade en, men det här är jättegott till mos. Den här är jättegott till fisk. Ja, men citron och smör och salt. Mm. Wow! Mm. Medan en annan, men det, tänk till vilt. Det gifter sig. Mm. Och just spännande. Det, att, men vi vet inte vad det är vi smakar nästan längre. Och det sa Hans, en jättespännande sak. Alltså man måste på något sätt få tillgång till sin egen gom. Yeah. Alltså man måste få utveckla den här sensoriska kapaciteten. Att man måste hitta sin egen kunskap och också tordas lita på att det är facit för mig. Mm. Att tycker inte jag det här är gott så tycker inte jag det. Men tycker jag det här är bra så är det det. Och det spelar ingen roll vad du tycker, Anneli, faktiskt. Och just det vi hörde idag också, att man kan träna upp sig också och känna olika smaker på ett helt fantastiskt sätt. Jag förstår, 10 000 dofter, var inte det? Och man kunde utveckla det där till 20 000. Till 20 000. Oh, men är det inte så att man kan känna sig lite lurad att vi inte har faktiskt, kanske i skolan eller på andra sätt, övat våra sinnen? Alltså det är ju också att bli berövad, en fantastisk värld. Ja. Vi pratar om, jag tänker så här. Vi talar om att vi ska skapa ett hållbart samhälle. Och så tänker jag, om vi utvecklar våra sinnen så vi verkligen kan känna dofter, vi kan höra ljud mer aktivt, vi kan smaka mer aktivt, så får vi, blir vi rikare. Och då kanske vi inte behöver förbruka så mycket andra resurser. Då kan ju måltiden i sig bli en så fantastisk upplevelse. Mm. Jo, men du blir tillfredsställd på ett helt annat sätt. Men Linné pratade om det, att har jag inga namn på det? Så finns det inte, för jag kan inte prata om det. Då kan jag inte uppleva det fullt ut. Och det är därför vi människor är så fantastiska, att vi har ett så utvecklat språk. Känslomässigt är vi väldigt utvecklade. Men just smak och sensoriskt så är vi rätt fattiga och där, idag, i Sverige. Ja. Och där tror jag också att de här dagarna, de här samtalen är väldigt viktiga. Just för att få nomenklaturen på vad det egentligen är vi har. Alltså vad är vår gastronomiska identitet? Det är ju den vi ska prata om så mycket så att vi får en kontext, någonting, en form att prata om. För det är så där, kan vi inte berätta om det i en form så finns det inte. Mm. Och det är det som är så viktigt att hitta nu, den här nomenklaturen. Och den är ju alldeles ny för oss, som du säger, vi är inte vana. Mm. Sen en viktig del känner jag också, det är ju att ibland när man börjar olika nya samarbeten att det blir väldigt problemorienterat också. Att man verkligen fokuserar på möjligheterna istället. Liksom. Mm. Och tillsammans är vi starka och vi försöker jobba prestigelöst på olika sätt. Och det känns som vi kan göra det. Man känner ju att den här förankringen, att man får en bredd i de personer som deltar i det här arbetet. Då, för oss i Värmland till exempel, som inte riktigt har påbörjat det. Strukturerat denna, den känns ju helt avgörande på om vi kommer att nå framgång, att det är bredd och förankring, men också en målbild, vart är vi på väg, vad vill vi med det här, varför gör vi det här jobbet, så där har vi också ett arbete att titta på. Jag tänker på ni sa två saker som jag tycker var så väldigt spännande. Värmland, ni definierar vilka är vi, ni definierar som höst. Och Mälardalen definierade ni som vår. Mm. Och det där tycker jag, det triggar mig så otroligt. För det är liksom två smakpaletter som jag ser framför mig verkligen. Som är i olika delar av hela den här skalan. Mm. Liksom från det spirande unga till det djupt mogna. Ni fick ju smaka idag must på ett rejält moget Åkerö. Som är någonting annat än ett kart. Det sött man har verkligen fått. Och man känner solen har samlat. Alltså det där. Kan du bara säga någonting om Värmland och höst? Men det hör väl ihop med att vi kommer ur skogen, tänker jag givetvis. Och att det är också rika tider. Att då kunde vi både slakta och vi kunde plocka bären och vi kunde sjö. Alltså det är ju då det var överflödets tid. Så det är väl kanske en historisk koppling till varför vi tilltalas
så mycket av att fylla skafferierna och bodarna liksom. Det är min helt så ovetenskapliga gissning i alla fall. Men det återstår ju att se när vi gör det här arbetet på lite bredare front och förhoppningsvis framöver. Ja, men det låter ju som är härligt med våren. Men det är mycket det att inom då Mälardalen så har vi ju ett fantastiskt klimat för just, och kunskap har det varit traditionellt kring trädgårdsmästeri och orangerier, det exklusiva, det premiären för potatis, för vi kunde odla citrus och kronärtskockor och sparris, och det första, det krispiga, inte bara det att det är en lyx, det är också något som är förgängligt, så äter vi det inte nu. Så försvinner det. Mm. Och då från början så var ju det var ju rikedom. Mm. Och det är ju också, det kommer ju igen nu. Det här, det allra mest färska. Där råvarorna talar för sig själv. Mm. Och som att i Mälardalen så finns det så mycket olika kulturer, traditioner, kunskaper kring mat. Så man kan inte kanske säga att här finns ett färdigt recept på en råvara. Men här finns råvaror som har så stor karaktär och så fina smaker så att de står för sig själva. Så vi kan se också ett skafferi där vi har en friska smaker. Det finns att vi har potential för väldigt mycket. Och också det här krispigt. Jag tänker mig den första räddisen jag drar upp i jorden på våren. Första rockulan, kronärtskockan. Först tänk dig, du klipper av kronärtskockan, kokar i smör 2 minuter och det är ren lyx. Då börjar man bli sugen här. Och vi kan det här. Och vi har fint klimat. Vi har lika bra klimat som i Skåne, Mälardalens feta jordar och bördiga slätter. Det är någonting vi kan vara stolta över. Ja, precis. Faktiskt. Jag tänkte också på våra seniorer. Idag var det ju flera som sa att man på lite olika sätt måste försöka inventera lite bättre, få tag i gamla recept, med mera produktionssätt. Tänk om vi kunde använda våra härliga seniorer lite mer för att få fram deras recept, deras favoriter och även jobba för att maten för dem också blir bättre så de får uppleva den här känslan som du förmedlar. Mm. En annan sak som slagit mig idag, jag tänkte vi kunde avsluta med bara ta en runda om det. Vi pratar om gastronomiska regioner och gastronomisk identitet, så blir det lite grann att man får en känsla att det blir lite navelskådande. Alltså det är vi sörmlänningar, det är vi värmlänningar, det är vi alltså så. Och när jag tänkte idag när vi hörde prata så kändes det väldigt öppet. Ja, men pratar vi Mälardalen och så kan vi inkludera Värmland i det, så har vi ett mittbälte. Är det inte så att när vi ska utveckla vår stolthet, det är inte så att vi kan hjälpas åt med det. Det förminskar ju inte att jag är den jag är. För att vi faktiskt samtalar och försöker hitta hur kommer vi framåt. För det här gäller ju väl på något vis att mobilisera många människor, ungdomar. Jag tänker på det här med skolan. Tänk om vi alla ungdomar kunde få börja upptäcka. Ja, men det är ju någonting som jag brinner för. Också då, jag har en blogg där jag skriver Märtas trädgård där jag pratar då om råvaror i säsong och smaka på det i säsong. Just det att öppna folks ögon, nyfikenhet, att man kan intressera sig för det här, att man kan prata om det. I gårdsbutiken då när jag står där så berättar jag om potatisen, så här odlas den, så här smakar den, och det finns olika sorter. Ta hem 2 varje och smaka. Nästa vecka, wow, vad häftigt, så provar vi någonting annat. Det gäller inte bara att bara jobba mot politiker, men också, tänker jag, mot ens vänner, bekantskapskrets. Du kan göra så mycket där du går och står just nu. Just att förstå att man kan vara intresserad av det här. Och att det ger väldigt mycket. En måltid är inte bara du ska bli mätt längre. Men det som du var inne på här, liksom att om alla län jobbar på bra, var och en för sig, men samtidigt är öppna och bjuder på sig själva, så vi får liksom ett team där, då är det ju så att Sverige är ju ändå inte ett jättestort land. Det är ju ett ganska litet land. Men kan vi då hjälpas åt med marknadsföringen på olika sätt? Så att säga, med om du får upp nyfikenheten säg att jag väcker nyfikenheten för 10 personer en helg som kommer till Resta.
Sen så kanske de är på semester i Värmland och är intresserade av att smaka igen. Det handlar inte om att man ska stanna i ett län, utan det handlar om att vara nyfiken och värdera. Och sätta fokus på frågan och prata om det. För då plötsligt så blir den ju relevant och viktig. Om det pågår ett arbete så vill man ju gärna ta del av det, tänker jag. Så att det är ingen konkurrens. Sen är det så att vi har ju förenat på massor med olika sätt. Om jag tar Mälardalen igen då, så Mälaren är ju den transportled som ledde för oss alla in mot storstad, centrum, maktcentrum med alla varor. Ja, men, och det har ju gällt Värmland också. Man har tagits ur skogen. Efter sjöarna tagits in mot centralorterna. Och där har vi hela ångbostkulturen. Vi har massor med saker som man skulle kunna fundera över. Men är det något avslutande ord? Vad skulle man kunna säga? Man kan ju säga så här, att jag tror att det är jätteviktigt också, det här samverkan som vi pratat om. Det kan jag skriva under på. Jag står för den. Men då tycker jag vi samverkar framöver för att bygga ett stolt gastronomiskt land och identitet och stolt gastronomiskt folk kanske också i slutändan, för att vara riktigt storslagna. Tack så mycket för det här samtalet. Jag hoppas ni har fått med och känner att det här var inspirerande och att vi åker från Västerås med massor med kraft för att skapa det gastronomiska Sverige. Tack! 1 + 1 är 3.